Portugal, så det har varit varmt åt dem. Fina gubbar. Vart är vi? Nürnberg. Tyskland behöver bli mycket bättre på skyltar. Vi tror vi ska med den här. Virrar vi runt här. Det var en pil ut hit. Men sen så var det knappt någon mer skylt. Det är ingen märkning här. Får gissa sig fram. Jag missade förra tåget med ungefär 3 minuter kanske. Sen så skulle det gå 20 minuter senare, en halvtimme senare. Men det var inställd. Så vi hade en timme innan vi ska gå. Nu fixar vi middag. Så nu är det bara en halvtimme kvar. Så då tar vi, Om det nu går. då tar vi stående middag. De är väldigt snåla med bänkar överallt. Det är ingenting. Mot hostelet. Det är mörkt. Vi är på landet. Ja. Det hörs knappt några bilar. Ja, där kommer det. Åh, så mysigt. Är det rummet i Nürnberg? Nej, Heroldsberg, fast utanför Nürnberg. Det var också ett hotell. Ja. Lyxigast badrum hittills. Frukost. Idag blir det filmning på GoPro. Kvaliteten kanske blir sämre, men det får vara så. Heroldsberg verkar i alla fall som en trevlig liten by, stad. Vi blev upplockade av Jenny. Jenny, säg hej. Säg hej. Hej! Däcket, faktiskt. Känns det bra? Ja, Vad heter din? Doris, eller Dori. Det är Doris från Hitta Nemo. Snacks. Hello. Shouldn't you be with your friends? Not too sure. It's dangerous. I'm not following you on the. I didn't know you had that. Hold on, I have this one, and you also have another one. Yes. But then this one. Do you have 3 accounts? And I didn't follow.
Är du taggad på att skjuta? Ja, skämma ut sig bland alla som är proffs. Nej, inte riktigt proffs. Ja, det var kul. You will be here. Ja. You will be here. And your sister will be here. Egentligen ett proffs. Känns det bra? Nej, en i alla fall. Den var faktiskt på 10,4 den första. Sen har det varit lite svajigt. Does it feel good to... Very good. I feel like a professional trainer here. Yes, I good. have some very good students. Good. What are your hopes for the future? For you to come join me here, to compete together with me. Okay. Do you think it's looking good? It's looking very good. Okay. I see talent in there. Okay, Keep going. You got this. thank you. I'm not doing it. So I think you hit the wall. Yeah, I guess so. Efterrätt. Vi pratar öl. And in Swedish, beer is öl. Så, nu är vi på väg hem. Förhoppningsvis. Ja, vi hoppade av tåget för det stod att vi skulle åka med en buss. Bussen dök aldrig upp, så nu är vi ute i någon liten stad där nästa tåg går om typ en timme. Och det är kallt. Och det tar över en timme med det tåget, ta oss fram. Ja, så då skulle vi vara framme vid midnatt. Och de har inga ställen där man kan vänta inomhus. Och bussen, det stod inget om att den inte dök upp. Så vi vet inte varför den inte kom. Så nu ska Nu vi beställer vi en Uber. Ja, Ta 16 minuter till hotellet. fast 20 minuter för att det ska... För den ska komma hit. Ja. Väg pengarna. Bra jobbat, Tysklands kollektivtrafik. Blir det något varmare? Kvällsgympa. Titta nu, jag tränar faktiskt lite. Han behöver inte frysa i alla fall. Kommer förhoppningsvis rädda dig när det... Hallå! Stjärnklart. Om det nu syns. Inne på hotellet. Typ exakt när tåget skulle gå. Det skulle ta minst en timme hit. Det var det värt, men det blev dyr resekostnad för oss denna helg. Bästa helgen hittills. Idag har vi lite av ett dilemma. Inga affärer öppna och vi har ingen frukost. Och klockan är... Men jag är ingen hungrig. 11:20. Och jag är inte hungrig. Så jag röstar för tidig lunch. Ellen är alltså hungrig. Ja. Om du vill ha. Eller lek och Här har vi tydligen 2 slott. Heroldsbergs vita slott och Heroldsbergs gröna slott. Ser ut som alla andra hus här. Kyrkan såg mer ut som ett slott.
tåg nummer 3 på väg till Hertzbruck. Screaming. I know. You will not run away. Are you taking a picture of that? No, I'm taking a video. Do you want to can demonstrate? That's too fast. You need to water. Thank you. Yeah. So, and you put the date and the name. Cool. And then you put it back, but it was so small, the hole, so I needed to use this one to get it out. To break. Jenny is leading us on a very steep trail, and we hope that she's not kidnapping us. Det är värre än i Prag. Jag har liksom träningsvärk från igår, hoppningen. Och så ska vi upp för det här. Här har vi ett jättefint exempel på dagens trend, hårtrend. Där uppe stod vi. Där var vi. Jenny, what did you think of the hike? It was fabulous. I really enjoyed everything of it. Good. And you too? Lite brant, men det var kul. Ja, det var jobbigt uppför. Men när man väl kom upp så var det fin utsikt. Kul. So, tell us, Ellen, what did you think? It was very steep uphill, but totally worth it when we arrived. But we also love challenges, don't Yes. we? Yes, it wouldn't be as fun if it weren't hard. True, I agree. Yes. So what would you change for the next time? Would you bring something else? Would you I take w- a different way? I would bring hot chocolate and cinnamon buns. Oh, I love the ideas with the cinnamon buns. Yes. I think next time, in order to have something challenging, we should bring some climbing ropes and Oh climb yes. up the rock. But that looked really hard. But Yeah, that looked really hard, but it also looked really fun. nice and fun. Yeah. Maybe we should start with a bit more beginner-friendly rock to climb. No, we're going to go fully in it. There's no beginner. You call that Bayermeier? Yeah. It's Dixie-Klo in Germany. Sometimes it looks like a boat. This path, isn't it? Yeah. Nice straight.
vägarna får man köra 100. Yeah. Look, this is the name of the town we are eating in. Kocha. So the pancakes inside. It's not sweet. It's yeah. Vad heter det? Cordonbleu. Schnitzel. Schweinebraten. Sellerieschnitzel. Vegetarian schnitzel. Schweinebraten. Braten. Hej då Jenny. Bye. Thank you Jenny for everything. Vad sa du? Do you want to say thank you to Jenny? Thank you and guten Abend. Eftersom typ alla affärer är stängda på söndagar så är det proppfullt i den som faktiskt är öppen. Nu så åkte vi tåg från Herzbruck till Nürnberg. Nu är det tunnelbana till Nordostbahnhof från Nordostbahnhof så är det tåg. till Heroldsberg. Sen så ska vi gå till hotellet. Nu ska vi åka med Tysklands motsvarighet på Fryksdalsbanan. Mittelfrankenbahn. klockan är Den är 10:09. 10:09 till och med. Och Vi åker kanske till Belgien imorgon. bestämdes för några minuter sedan Ja, att vi bestämt och troligtvis åker dit. Vi måste kolla boende. Men det finns tåg. Det har i alla fall varit väldigt skönt att inte bo i en storstad, tycker jag. Ja, håller med. Bortsett från att det har varit svårt att hitta frukost och mat. Och krångel med kollektivtrafik. Ja, det går inte lika ofta när man är ute på landsbygden. Och när det är helg. Tyskarna, ni borde bli bättre och ha affärerna öppet på söndagar också. Mataffärerna. Mataffärerna, ja. Det var väldigt lång kö inne på Lidl vid Hauptbahnhof. I alla 10 kassor. Jenny och familjen var väldigt vänliga och lät oss tvätta kläder. Så nu har vi fått rent i väskorna igen. Får se när nästa tvättning blir. Kanske blir något handfat eller i en påse. Och det verkar som jag har gått miste om en socka och min buff. Eller pannbandet. De är i alla fall inte i väskan. Jag hittar buffen i datafacket. Det var väl onödigt att lägga den där. Vad tänker ni boka? En husvagn inomhus. Så vi ska campa. Sista natten, vad tyckte du om Heroldsberg? Det var litet och mysigt. Skönt att slippa staden. Vi har inte ens sett Nürnberg. Jag har bara varit på tågstationerna. Rekommenderar du det? Ja. Betyg? 8 av 10. Väldigt mysigt. 7,5. Mest för att vi inte har sett så mycket. Enda nackdelen med det här rummet. De har en glasdörr in till badrummet.
lite i Frankfurt.